och 1924 var det OS i Paris. Och 1936 var det också OS. Denna gång i Berlin. Biljard är väl ingen OS-gren ändå. Men biljardboll nummer 13 finns det 2 exemplar av här på detta lok. Loket har tillverkningsnummer 2436. Och det lär enligt uppgift vara lok nummer 13 vid Anten-Gräfsnäs järnväg. Det är inte stort detta lok och inte heller så starkt. Motorn är bara på 20 hästkrafter. Det är faktiskt ungefär lika långt som TP-loket här bakom är brett. Trots sitt lilla format kan det ändå dra stora och tunga kolosser som TP-lok. Detta lilla lok, det är byggt av Jenbacher Werke och 1964. Alltså är loket ett 60-talslok från Österrike. Det har en motor på 20 hästkrafter diesel och det byggdes för spårvidd 750 mm och för Stockholms stads gatukontor 13. På 1970-talet lämnade loket dock Stockholm för att längs slingriga spår slutligen 1992 hamna på Anten-Gräfsnäs järnväg. Visst är det en fin liten maskin, JV20, som typen heter. Loket är renoverat och ombyggt och omspårat för att passa spårvidd 891 mm här i Anten. På senare år har loket även breddats för att gå stabilare och tyngre i spåret. Lok från Jenbacher Werke är annars typiska för små industribanor och torvmossebanor. Visst låter det fint, det lilla loket. Förr gillade inte loket att passera genom spårkorset på bangården i Anten. Det spårade tidigare nämligen lätt ur i detta spårkors. Men detta ska nu vara fixat, så nu gillar nog loket spårkorset ändå. Ett spårkors bör ju varje lite större och viktigare bangård ändå ha. Lite som kyrkan mitt i byn kanske. Eller kyrkan mitt i ett krocketparti. En gång i tiden var given, så den populärt kallas här i Anten, i blåaktig färgsättning. Men nu är den svartgrön med röd text. Och den har dessutom på senare år fått ett avgasrör i form av en skorsten. Lyktor har den och hög- och lågväxel har den. Och så är det förbjudet att omkasta körriktningen under lokets gång. 2 biljardbollar har ju loket också, med nummer 13. Kanske för att påminna om Stockholms stads gatukontor 13. Fast loket ska ju även enligt uppgift ha nummer 13 här vid AGI. Vi får väl hoppas att loket trots sitt nummer ändå inte är otursförföljt. Men det är klart, växling med detta lok fredag den 13 kanske bör undvikas. Tänk att ibland kan motorljudet från ett litet lok nästan helt dölja ljudet av en ankommande motorvagn av typen UB05P med släp UBF03YP, även om släpet denna gång kommer före motorvagnen. Det är sådant som kan hända en solig sommareftermiddag på Antens järnvägsstation. Men det händer nog knappast vare sig vid OS år 1924 eller vid OS år 1936.